Och en av dem som ska gå och rösta idag, det är Fredrik Juuso som är student i Umeå. Fredrik, varför tycker du det är viktigt att man ska gå och rösta idag? Det är ju, jag tycker det är viktigt att delta i alla val, dels i det svenska samhället men även den möjlighet vi har att rösta för våra representanter i Sametinget. Så att det är ett sätt, en chans och möjlighet vi har för att kunna påverka det samiska folkets, för att stärka det samiska folket och dess kultur. Vilka är huvudfrågorna i det här valet? Huvudfrågorna inför har ju varit stort fokus just på, som jag uppfattar det, rättighetsfrågorna kring jakt, fiske eller markrättighetsfrågorna och vem som ska ha tillgång till det egentligen har varit en rätt stort fokus faktiskt. Hur viktigt är det här Sametinget för er samer? Ja, det är ju, Sametinget är ju en ganska udda konstruktion egentligen, som egentligen vi har lite makt har ju Sametinget över de stora frågorna, men jag tror ändå man måste ändå börja någonstans och de frågor vi kan påverka så gäller det att ta chansen att göra. Till exempel språket är en typisk fråga som vi faktiskt har möjlighet att göra någonting konkret själva av. Runt hälften förväntas alltså rösta av de 9000 som får rösta. Varför tror du att intresset är så pass lågt? Ja, den handlar om i mångt och mycket om att Sametinget saknar makt i de stora avgörande frågorna som då handlar om rättigheter i mark och vatten. Så det är nog en av förklaringarna. Sen är det, det är väl den stora förklaringen. Tycka. Det är alltså 9 stycken partier som ställer upp. Vilken skillnad blir det beroende nu på vilket parti som får mest röster? Det finns ju en vattendelare i det samiska samhället och det är ju renskötsel, eller rätten till renskötsel och de som är med i samebyarna. Och det är klart de som får makten i Sametinget, det är klart det kommer att avspeglas i hur man ställer sig i den frågan. Och det finns ju partier som är tydliga med att driva för renskötseln och det finns partier som är tydliga att driva de här rättigheterna för ett bredare kollektiv till alla samer så att säga. Tack så mycket Fredrik Juuso som alltså är en av dem som ska rösta i dagens val. Nu ska vi prata med Börje Stenlund som är renskötare och också ska gå och rösta i det här valet. Börje, vad betyder det här valet för dig? Ja, men det här betyder ju att man får en chans att få förhoppningsvis en hörd mot svenska staten och media och utåt mot gruvnäring, skogsnäring och andra tunga myndigheter. Ja, vad betyder det här Sametinget för er? Ja, men Sametinget är ju en stark organisation om de kan vara eniga och jobba mot samma front och inte slåss så mycket internt. Så är det ju en stark organisation. Vi hörde här alldeles nyss av Fredrik att just rätten till renskötsel är en vattendelare hos många samer. Du är själv renskötare. Hur viktig fråga är det för dig? Ja, men här är ju en kärnfråga i alla partier och alla har ju det här på tapeten när man sitter och ser information där man delat ut till oss väljare, så är det ju många har ju samma frågor på sin agenda och det här är ju en viktig fråga för många. Rätten till allas lika rätt till land och vatten och det är ju hur många som är kluvna i den frågan. Vad innebär det och för oss renskötare om alla ska ha samma rätt och så är ju där man känner lite oro var ska ta vägen. Hur mycket kan det här valet påverka dig som renskötare? Ja, i det stora hela så är det ju som ni hör, det är ju ett lågvalresultat och allting. Så jag tycker att det känns som att det måste till någonting stort för att vi ska få opinion och folket tillbaka och gå och rösta igen. Att visa att vi är stark som folk, urfolk i Sverige. Så
är ju det som är den stora biten att jobba med för alla partier, att få ut folket att rösta igen. Givetvis så kan jag förstå att det är ett stort ämne för er samer, men vad tycker de övriga Sveriges engagemang när det gäller just det här sametingsvalet? Ja, vad man förstår på folk så är liten förståelse för det, för de menar, många tycker som så att vi har inte så mycket att komma med mot svenska samhället. Det känns som att det är bara en, ja, jag vet inte vad man ska kalla det riktigt, men en grej för oss samer att vara och klaga, föra vår röst, ge beröm mot så att säga, men utåt mot samhället är vi ju ganska liten ändå. Och det är alltså val till Sametinget ikväll. När kan man förvänta sig ett resultat, tror du? Jag har ingen aning, men jag skulle tro imorgon. Senast ikväll kommer det kanske någon prognos. Jag är inte säker på det där, men imorgon borde ju komma ett tydligt resultat på att ta vägen. Tack så mycket Börje Stenlund, som är alltså en av dem som kommer rösta i dagens val. Och det är alltså ett val angående Sametinget och man ska alltså rösta fram representanter och vi får alltså se hur det går i det valet. Vi tackar så länge.